Hej och välkomna till en ny video. Är det en annan sorts video jag brukar göra, utan det är ett karriärläge faktiskt. Och ja, jag vet egentligen inte lagt upp länge, men jag har inte haft så mycket motivation och inte haft så mycket content och fotont varit så roligt. Så ja, men det är ett karriärläge. Det här kommer inte vara ett seriöst karriärläge egentligen. Det kommer vara lite, det kommer börja gå in på karriärläget, men det här kommer inte vara ett jätteseriöst karriärläge. Det kommer vara ett roligt karriärläge att ha till slut liksom. Men i alla fall, jag vill ursäkta för att jag inte lagt upp. Jag ska försöka att hålla karriärläge-serien fram till FIFA 22. Men jag kommer lägga upp kanske någon footvideo om jag lyckas hitta något. Jag spelar lite smått ibland. Jag har kört en match på länge och går bara in och gör lite SPCS ibland. Men jag kan gå visa en video, bara visa lite vad jag gjort i klubben och så. Men, åh. vad ska jag säga mer? Att jo, och det här med, ni vet, facecam och sånt. Jag kan inte ha facecam med video just nu för att YouTube är lite taskig mot mig. Streams, det är mycket jag. Men jag ska försöka få in dem i video på något sätt senare. Och jag ska nog skaffa en dator senare för att kunna göra bättre video. Sen vill jag bara fråga också. Vad är det för klart på att skaffa andra videor innan FIFA 22? Jag funderar på lite såhär transfervideo, lite såhär fotbollsvideo. Typ såhär, jag kommer såhär gå in i karriärläge och göra typ såhär. Vad jag tycker Arsenal ska göra i sommar, vad jag tycker Real Madrid ska värva i sommar och så vidare. Lite så, bara för att göra roliga videor. Skulle ni tycka det var roligt? Och jag kommer dessutom att göra en, vet du det, jag funderar på att göra transfer, vad var det vanliga vi snackade om transfer, kanske streamar och snackar lite om transfer. Så jag vet inte, ni får skriva vad jag tycker jag ska göra för video. Och laget, vi kan bara... vi kör lite snabbt. Laget, vi ger upp mig bara till Emil Apple. Men sen har vi Sverige. Om vi kör Sverige kan få svenska landslaget mycket troligare, och det vill vi. Jag brukar inte fixa sånt här jätteofta, men jag vill bara fixa, jag fixar bara en keps och det bara med det fula skägget, känner ni. Det där skägget gör mig ilsken. Så där, det är jättebra. Så där, och kläder, och vi kan skaffa en sån här klubbjacka jag vill att representera laget vi kör med. Och ja, ni kanske kan gissa vilket lag det är. Ja, det där laget, då Hammarby där, det är bara för att jag har Hammarby som favoritlag. Ja. Vi behöver inte ens veta, det är Hammarby. Och, ja. Jag ska se. Egentligen kör jag bara en Europa-kval, vilket det hade varit. Jag ska sätta på strikt här. Jag kommer inte köra matcherna, och jag var världsklass på i BK när jag lade här. Ja. Ingen ekonomisk revolution. Aktiverat. Arena, det kan vi döpa en arenan. Så där. Den heter Nya Sadelsson egentligen, men för realistiskt, men nej, vänta. Nya så. Det här videon kommer inte att hända jättemycket i, men jag kommer bara gå igenom lite karriärläget. Nya Sadelsson, lite snabbt så där. Så där. Jag brukar göra sådana här små fix när jag själv spelar. Och sen, Europa League, kolla om vi ens är med. Här. Det är vi inte. Och jag känner, bara för karriärlägets skull, så blir det roligt att inte vara med i Europa League från början. För det gör att det blir mer utmaning, liksom. Det blir mer att man börjar från noll. Så vi fortsätter där. Och, men så då kan vi snacka. Det här karriärläget, vi kommer försöka lägga ut en, två gånger i veckan. Vi fixar ett karriär... Ska vi bara det. I alla fall. Och sen kör vi träningsturnering. I alla fall. Vi kommer försöka lägga ut. Jag vill ändå få ut dem en, två gånger i veckan. Jag kommer försöka bara spela in typ så här. Och sen lägga upp dem liksom. Det här kommer inte vara något jätte. Det kommer inte redigera, så jag kommer bara sitta och simulera oss. Jag kommer bara snabbt simulera matcher. Kanske. Om det är typ AIK eller Djurgården kanske jag. Kollar lite en stund. Men, och kanske hoppar in ibland. Men det är inte så att jag inte får och får, men det gör bara för att vi ska komma igenom snabbt. Det här, när jag själv spelar, brukar spela matcher och mycket gå in nyckel med detaljerat. Men här är bara för att målet är att vinna Champions League. Och det kommer ta 10 säsonger minst, i så fall tror jag. Och därför
så tror jag att vet säga att simulera, det kommer ju gå fortare då. Så vi kanske kommer simulera, vi kommer kanske göra 3 avsnitt per säsong ungefär. Det beror på. Det kommer nog bli ett avsnitt nästan bara är transferfönster. Ja, det blir säkert en, det här kommer säkert, det här är en episod som inte ens, det kommer säkert bli 2 episoder på era transferfönster. Det kommer bli kanske en episod till och den är typ fram till mars säkert. Och sen kommer man försöka simulera ganska långa perioder. Och så kommer det bli sådana videor. Och sen kommer jag berätta om restrictions. Jag kanske kommer lägga in en bild eller jag skriver en kommentar med det. I alla fall. Restriktionerna jag tänkt är att jag bara får köpa svenskar. Förutom det är free agents eller utgående kontrakt. Då får jag värva Neymar, Messi och de här. Vilket ni kanske inte kommer att tycka är realistiskt. Men det här kommer, kan vi ändra på. Det här är bara förslag. Och då tänker jag. Det är bara. Så då som jag typ att jag. Jag får max värva 3 stycken. Som inte är från Sverige typ. Jag får max ha 3 spelare som inte är svenska kan jag till exempel säga. Och det kommer typ. Och ska vi kan säga att på truppen måste åtminstone 8 spelare vara svenskar i hela truppen. Eller så här. Max 5 osvenska spelare i hela truppen. För det är som är chans att vi satsar på Sverige kanske. Och att vi måste ha, eller att vi kanske måste ha ett visst antal ungdomar. Det får vi också lägga till. Det här är bara för, nu kommer vi inte gå igenom så mycket detaljer på det här är bara förslag. Så ni får gärna kommentera vilka restriktioner vi ska ha. Om ni vet att det hellre ska under 23, att vi, man får värva bara skandinavier. Och så likar man hans kommentarer. Okej. Som exempel, vi kan gå in bara på truppen. Med exempel att, vi kör här med Sverige. Jag får behålla alla som inte är, de som jag behåller. Jag får, för exempel att det är, till, för, om exempel att jag har 5 spelare. Om jag har 8 spelare får jag kvar dem så länge liksom. Men jag får inte köpa för många, men jag tror ni fattar. Så till exempel en spelare som är Amo får jag kvar. För att han, alltså en, egna talangerna får jag använda. Men exempel i ungdomstalangerna. Jag kan ta upp, jag kommer, man får alltid någon jättebra talang. Kolla han. Han måste vi använda. Hitta upp till omlaget. Och de här sög. De här sög. Men vi kan kolla dem så länge. Vi har bara svenska talanger. Alltså som vi plockar upp. Kan vi också köra. Och sådär, vi kan inte läsa. Så det här blir kanske inte, ni kanske lite rörig via första. Men jag kommer ge en kommentar. Vi kan börja med att. Jag kommer sälja Ostedt. Då vin i meningen, vi lånar ut Ovin också. Eller Ostedt, vi väntar. Jag tycker vi lånar ut Ovin för att han ska få lite utveckling. Han är bara 17 här. Vi börjar med det här. Vi gör en sån här utveckling. Det kommer behöva vi får se vad vi ska värma, men. Och då 2019, han kom till klubben 2021. Vad gaggar i om? Assis kan vi låna ut. Så Björn Paulsen, han tycker jag vi ska behålla för han är så här. Det spelar som. Så där, jag ska bara fixa en grej. Så. Magyar. Eller på transferlistan. Ja, vi kan ha kvar Äkja, men som är utlånad. Ja, det här, vi väntar med det flesta nu, med det mesta nu, men vi kan bara kolla. Vad gör Junior kan vi låna ut? En spelare som Selmani kommer vi absolut köka kvar. Mavana kan vi låna ut. Paulinho kommer vi sälja. Det kommer nog inte bli så mycket vi känner på första säsongen annars. Jag vet inte varför jag bryr mig nummer egentligen, men han kan nummer 7 när han är en talang. Det här händer inte. 34, jättebra. Och ni kommer säkert att jag gör vissa bottengrejer när jag kör. Men det är för jag brukar bara köra för att det är roligt. Jag har alltid kört, jag kan lägga i hur många år som helst. Jag kör nästan bara det förut. Men jag kör liksom på mitt sätt. Okej, det här är en väldigt rörig video, jag vet. Kisher, han har jättebra talang. Vi får se om vi lånar ut honom. Vi sätter honom på listan i alla fall. Har vi, han är 15 år på spelet! Viljot Svedberg, shit. Vi lägger på det här. Det är 7-15 på spelet. Helt galet. Aymar Cher kan vi också lägga på sin utvecklingsplan. Men jag kommer inte lägga ut för många spelare på försäljning innan jag vet vad ni tycker ska vara för
grej vi ska ha. Så det här kommer inte, de här optionerna kommer säkert vara en 30-40 minuter långa. Säkert vara en 30-40 minuter långa. Och ja, så jag tror att vad ska jag säga? Ja, de kommer säkert vara 30-40 minuter långa. Ni får kommentera vad ni tycker var förlängd. Men den här kommer kanske inte bli så lång. Och sen uppställningen då. Fick så länge. Paulsen. Sådär. Vi kan ge Dovin lite speltid på försäsongen. Frågan är om vi ska få uppställning. För han är den nya talangen. Olofsson. In med honom på... Frågan är om man ska spela någon... Alltså 4-4-2 låter jättetråkigt, men... För man vill ha kvar Amo, för han är jättetalang. Frågan är om man kan göra om Olofsson till något. Frågan är... Man kan... Jag vill se, för jag vill se om man kan göra så här. 4-2-3-1, ska vi se. Ja, nu gjorde jag fel. Det kan jag säga. Vi gör så här så länge. Vi kan köra en 4-2-4 så länge. Så kan jag få Olofsson att få lite speltid. Sen Abbe Khalili. Sådär. Där så kör vi så länge. Aymar Sher. Sher. Okej. Jag tror det är en ny vänsterback behövs. Ja. Men vi kan gå in och ge lite förslag på spelare jag vill köpa. Som är svenskar. Vi har en spelare som har jättebra potential. Filip Jörgensen. Så han brukar jätteofta värva mina karriärlägen. Så har vi lägger vi till spelare som Svanberg bara för att. Sen kommenterar ni väl ett annat karriärläge om ni inte tyckte om det var Bayern. Kommentera då. Någon annan Svanberg. Svanberg menar Svanberg. Sen, jag ser man inte ska köpa Svanberg, men man måste lägga till honom. Kan just det, han kanske vill gå till Bayern. Jag tror inte det. Jag måste bara tänka. Vilka svenska finns det? Det finns en gubbe. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Han spelar i Herrenfin. Han är någon talang. Där, Hajal. Men jag tror att det kommer bli mycket egna talanger. Just det, Zlatan. Vilket är Zlatan? Det är typ realistiskt. Nej, inte riktigt kanske. Zlatan är bra möjligt. Så vi kan väl lägga till några gubbar här. Men jag tror första säsongen... Vi får se hur vi gör. Men jag spelar som Ludvigsson kommer säkert ha i några säsonger till. Men jag tror inte att han kommer spela... Eller jag tror inte vi kommer... What? Han kan vara som striker. Jag tror inte han kommer bli så himla... kommer ha en så himla länge. För han är liksom 28... Just det, 2020. Men 27... Selman är ganska ung, så han kommer nog försöka med Amo. Mittfältet kommer bara in med Kjær i mittfältet sen. Svedberg också. Oh. Och sen träningen, jag kommer nog... Jag kanske kommer simulera fram sen och göra massa såna här träningar. För sånt måste man spela för att få A på. Så det kan jag passa på att göra. Och sen... Okej, vi kollar förväntningarna. Vi börjar med ungdomsutveckling. Men det... Ja, det är där har vi Olofsson. Okej, det där borde inte vara något problem. Ja, det där blir svårt. Det där blir väldigt svårt. Den här tror jag inte vi kommer klara. Gå till kvartsfinal. Kolla inte ett europeiskt mästerskap. Så vi ska alltså komma topp 3 eller topp 4. Något av det. Gå till kvartsfinal. Det klarar vi inte det så är det lite pinsamt. Jag ska bara kolla vår... Ska vi se här. Vi kollar allsvenskan. Det är topp 4, eller? Är topp 3? Jag vet inte. Det kanske bara är 3, loj. Och Sverige ska upp till oss i vår grupp. Okej. Ja, det var nu svår den här. Liksom en Malmö, BK, Häcken, Djurgården. Och sen den här gruppen. Och just det, det är inga superrättan av mig. Alltså, hoppas verkligen att lägga till superrättan. Ja. Men det jag förväntar, vi kommer köpa en, just det, vi har en sån här. Jag kan lägga en i Sverige så länge. Det är 3 månader just nu.
Så innan vi hittar något specifikt. Men Olofsson, alltså han kommer bli galet bra tror jag. Men till nästa episod kommer vara lite mer klart för oss. Det här blir bara en kvart lång. Men tack för så mycket för att just du har kollat på denna video. Så ses vi när vi ses. Och det kommer nog karriär. Den här videon kommer släppas på söndag eller måndag. Söndag tror jag. Och jag kommer försöka släppa en video redan på tisdag eller onsdag igen. För att då gör jag episod 2. Jag kommer kolla vad ni skriver. Och så kommer jag göra en ny episod. Så tack. Jag kommer skriva recensionen i en kommentar för att ni ska förstå. Så tack för att just du kollat. Ses vi nästa video. Hej då.